I elitserien i Speedway har Kumla ett lag. Vad heter laget? Indianerna. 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 Hur många i Örebro Hockeys trupp har Kumla som moderklubb? Vi har en, tror jag. Och då räknar jag bort Forsmark. Han är väl från Örebro Hockey Ungdom. Tror jag. Det tror jag. Eklund. Eklund? En. Fan, glömmer jag någon. Tre. Ja, då säger jag två då. Fast jag vet inte den andra. Var det rätt? Nej. Nej. Ja. Tre. Kan du vilka tre där också? Jag jobbar till med den redan. Ja, Eklund har det, så det är en i alla fall. Forsmark, två stycken. Oj, oj, Eklind, Forsmark, Milton. Jag säger tre då. Om jag säger om jag går utanför spelartruppen och tänker en ledare också. Kobe? Ja, men du sa ju spelare. Nej. Hur många gör du Örebro Hockeys trupp? Oj, Kuggis.